Välkommen tillbaka. Som jag har sagt i min förra video så går jag igenom del av en hel. Men först, om ni har till exempel, som finns i er bok, två tredjedelar. Tvåan heter täljare. Jag går igenom exakt samma. Och trean heter nämnare. Har du svårt att komma ihåg vad det är täljare och nämnare för något? Täljare brukar jag berätta till mina elever, taket, alltså där uppe. En nämnare är nere. Så kan man förstå att den som är under är nämnare. Den där strecket här, den heter bråkstreck. Så alla tal kan man skriva som bråktal. Till exempel, den här heter bråktal just nu. Så två till exempel kan man skriva som två bråkstreck ett. Fem till exempel. Fem bråkstreck ett. Så alla tal kan man skriva som bråktal. Men den som är jätteviktigt för er att förstå är del av en hel. Hur läser man då? 2 bråkstreck 3 läser man som 2 tredjedelar. Så. Och ett exempel här nu då är att vi har den röda. Två sådana. Det här är en tredjedel. Det här är en tredjedel. Det är därför att vi fick 2 tredjedelar. Och den vita är bara en tredjedel. Så när man räknar, när man läser ett bråk, så säger man det 2 av 3. Ja, det går att säga, men det är lite konstigt att höra. Då måste man säga 2 tredjedelar eller en tredjedel. Det är ordningstal vi ska tänka. Vad betyder det? Om jag har en pizza kanske. Den tre där under, det betyder att du har delat hela med 3. Det betyder det. Vill man bara äta en del av hela, så äter man en tredjedel. Men den trean är, berättar till dig, hur många gånger har du delat en hel. Så till exempel, jag har en pizza igen. Men jag vill dela den till 4. Så det betyder att jag har delat upp en hel i 4 delar. Vill jag äta 2 stycken, så det blir 2/4. Senare, ni kommer att lära er om hur man förkortar eller förlänga bråktal. Men just nu det är okej. Så till exempel, de säger till dig, du ska skriva med siffror. Till exempel nu, exempel 1. 3/5. 3/5 delar. Det betyder att du har 3/5. 3/5 delar. Det betyder att du har delat en hel. I 5 stycken. 1, 2, 3, 4. Likadant i så fall. Så det här är 1/5. Det här är 2/5. 3/5 delar. Det är den som vi pratar om. Ja, och sen har vi också om man delar en hel pizza i, hur många delar är det nu? Det är 8 delar. Vi säger att vi vill bara äta en av den, vi är inte så hungriga, så bara 1/8, säger man. 1/8 därför att det bara singular. Säger man om det är 2 stycken, en till där, så säger man 2/8. Det blev plural istället. Lite svenska där också. Så jag hoppas att ni har lärt er vad det handlar. Del av en hel. Alltså, vi har hela. Just det, vad det är hela? Hela den här flaggan är 3
av tre delar. Hela den här pizzan är fyra av fyra delar. Hela för den här pizzan är, ja, vi säger pizza eller choklad, är det fem av fem. Hela för den här är åtta av åtta. Men om vi vill bara en del eller två delar av det, så skriver vi i bråkform med den som vi, de vill att vi ska förstå i den här delen av kursen, av kapitlet. Nästa gång går jag igenom om mer än en hel. Så ibland, många elever blir förvirrade på det här sättet. Så häng med nästa genomgångar som ni har. Ha det bra!